Det hinner hända så mycket när man är borta en månad, så det är svårt att veta var man ska börja. För att ta upp något roligt, Miljöpartiet har sedan länge tröttnat på miljöpolitik. Nu är det islamism som gäller. Vi borde ha sett det här komma krypande när man under hösten 2014 satte kläder på konstverk föreställande nakna kvinnor. Verkligheten är en farlig plats. Rör man sig oförsiktigt på allmän plats kan man helt plötsligt få se nakna människor avbildade, vilket givetvis är haram. Men det är kanske lika bra det, för Miljöpartiets miljöpolitik har ändå mest handlat om elsanering och chemtrails. Det finns förresten ett ord för att säga sig jobba med miljöfrågor medan man sysslar med pseudovetenskapligt mumbo jumbo. Det heter greenwashing. Men frågan är om det finns ett ord för att säga sig vara feminist, trots att man egentligen inte bryr sig om sådana trivialiteter. Språkrör Gustav Fridolin säger till exempel att de har haft ett manligt och kvinnligt språkrör innan något annat parti överhuvudtaget haft en kvinnlig partiledare. Miljöpartiet fick sitt första kvinnliga språkrör 1985 medan Karin Söder var ensam partiledare för Centern. Hon fick företräda sitt parti utan att behöva ha en manlig jämlike. Det är dock inte så lätt för Fridolin att veta, för 1985 var han 2 år gammal. Men det är en försigkommen ung man, den där Fridolin. Åtminstone när han får säga det själv. För när han får säga det själv har han varit politisk broiler sedan 12-årsåldern.